Vad har ni gjort i skolan idag? Inget som vi inte gjorde igår. Eller som ni gjorde i förrgår heller, antar jag. Gör ni ens någonting på den där skolan? Älskling, börja inte nu igen. Vadå börja inte? Är det sånt våra skattemedel går till egentligen? Varför kan hon inte tala om för? Alltså, som om det blir bättre om du pressar henne på frågor. Hon är ett barn. Ja, är du nöjd nu? Rätt schysst täckmantel du har byggt upp det. Men det kanske är dags att komma ut i lådan. Det kan jag inte. Hon är ju ändå hans fru. Så du har inte vad som krävs? Mm. Är det det du säger? Du är död. Det tog lite mindre än 1,5 sekunder. Du hade antagligen inte ens hunnit känna vad som träffade dig. Håll tyst. Vissa straffas. Andra kommer undan. Håll käften! Sover gott? Mm. Mm. Tänker du gå miste om chansen? Om du tog kniven och slit halsen av henne, skulle hon inte ens känna något. Gör det nu, innan vi går miste om det. Innan du går miste om det, menar du? Fattar du hur idiotiskt det skulle vara, eller? Sov du när jag sov på Murders by Numbers, eller? Så du tänker döda henne? Är det en sån här dotter man har fått tag i hand om? Ett monster. Men ge mig den. Nej, du, jag undrar vad din far kommer att säga när han får syn på den här. Vill du ha mer?
du? Bara sånt en dotter behöver i ett sånt här tillfälle.